me, blah, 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 motherfucker. Hallå, hallå, här är vi med Erik Börjesson. Vi ska köra tre raka. Och som klart, såklart finns mint. Vill du? Ska jag? Ja. Herregud. Vad är krona klar med? Krona. Krona. Okej, okay, varsågod, din tur. Okej, favoritkomiker, en eller flera, liksom, vilka är bäst? Allmänt eller bara från Sverige? Ja, men för dig, bara liksom, vilka är dina favoriter? De behöver inte ens vara stand-up-komiker. Aha, okej. Okay. Bara, vilka min är roligast? Min favoritkomiker är Arje Spears. Mm. Han gillar det mest. Mm. Från Sverige tror jag att det är mest kommersiella, alltså den som överallt har mest. Mm. Och det som en komiker skulle ha är Johan Glans. Mm. Och den bästa skådespelaren inom komedi tror jag är David Batra. Mm. Det var mitt svar. Det är ett bra svar. Det gick snabbt, svar. Jag är inte van med så snabbt. Ja. Din då? Favoritkomiker har jag. Jag har en hög. Men jag tvingar mig säga en, så är det Bill Burr. Bill Burr? Ja. Han är jag tycker också jättemycket om honom. Men jag tycker att Arje Spears är en steg längre. Alltså för mig. Mm. Jag gillar lite grövre. Ja, grövre. Humor, det är inte att Bill Burr är någon jätteren. Men jag tycker att, jag vet inte, det är en smaksak säkert. Det, precis, men det jag älskar med honom är hur han liksom, alltså, trycker ifrån sig publiken. Och sen så hämtar han hem dem och så trycker han dem igen. Att det är så genom hela sättet. Jag tycker det är, liksom, som komiker så är jag helt imponerad. Hur han lyckas. Jag trycker dem ifrån mig bara, så får jag aldrig tillbaka dem. Det kan vi allihopa fixa. Inga konstigheter. Men då är det 1-1. Det här går jättesnabbt. Om du skulle ändra på en sak i branschen, alltså i Sverige, komedibranschen, när det gäller den här relationen mellan klubbar och komiker, okay. Vad tror du du skulle göra för att det ska bli bättre? Så ska jag göra för att det blir bättre mellan, det är inte bara mellan klubbar och komiker, men överhuvudtaget så tycker jag att vi är alldeles för duktiga på att klicka ihop oss i liksom små grupper. Och så man håller på och skvallrar om varandra, man snackar skit om varandra, så bara skit i det, vi är roliga människor som gillar att dricka öl. Kan vi göra det, så tror jag allting blir mycket fetare istället för att hålla på och fita sig. Nej, jag fattar vad du menar, för att alltså jag har bara varit i detta här i 6 månader. Mm. Men det tog mig inte ens 2 veckor att förstå. Nej. Att nästan varje klubb är en annan femma och så andra folk du måste bli kompis med. Och, ja. Och jag tyckte från början att detta här är inte passande för mig. Nej. Inte sånt. Jag gillar inte, ge mig en chans. Är jag rolig, bra. Är jag inte rolig, jag kan fuck off myself. Alltså, jag fattar läget, du vet. Det är, jag behöver inte anpassa mig till verkligheten. Verkligheten är min verklighet. Så, men jag stör mig på det där med att man måste bli kompis med rätta människor. Ja. Det där är, det är liksom, så jävla... Alltså när jag började med stand-up, min absoluta målet med att börja med stand-up var att jag hade flyttat till Stockholm. Jag hade inte så mycket polare i Stockholm. Jag ville ha balla ölpolare. Jag har börjat få det nu och det är typ 3 år in. Så aha, okej, okay, så du har kört i 3 år? Jag har kört i 3 år. Väldigt av och till, upp och ner. Sådär. Du har snart kört lika många gig som jag har. Du... 6 månader, nej, jag har 23 eller 24. Precis, du har snart kört lika många gig som jag har. Är det sant? Ja, jag har kört typ 70-80. Okay. Så att jag tar långa uppehåll. Men då är det 2-1, din tur. 2-1. Kommer jag få tillbaka min krona? Eller du behåller den? Nej, den är... Det är inte, det är ingen riktig fråga. Mannen, det är lugnt, jag tar swish. Nej, men... fuck. Man tänker ju att jag borde ha tänkt på frågan när jag kom hit. Det hade ju varit en fet idé.
Jag också hade tänkt att tänka på, men sen jag fick ladda min mobil här, ja. Så jag började spela, ja. Och så kom du och jag spelade fortfarande. Vad spelar du för spel? Någon med jävla monster, du flyger och skjuter andra monstrar så får du pengar. Och... Okej. Okay. Ja, sån gammal Nintendo? Ja, något sånt. Ja, precis, ja. Typ den sån, går uppåt så du måste undvika deras, ja. Bullets och... det var en bra fråga, briljant alltså, fråga, snygg save. Jag började på tåget hit, ja. Hade ingenting att göra, ja. Och så hamnade jag visste inte, jag köpte biljetter på snälltåget. Jag kollade inte detaljer, nej. Jag gick efter det billigaste och så tog den billigaste. Så när jag kom fram till tåget tänkte, fy fan, det är sådana tåg som i Rumänien. Precis, som tar 7 timmar. Sitter så 6 stycken mot varandra och... Finns mobilladdare en. Där inne, ja, fuck, det är redan upptagen. Så. Jag är rätt säker på att det är folk som liksom åker hela vägen och sen så vänder de för att mobilen har laddat ur. De kan inte ta sig hem utan att ladda telefonen. För det är fan i mig alltid fullt vid mobilladdaren när man sätter sig på ett snälltåg. Det är helt sjukt. Man ser tåget rulla in och där sitter någon. Men... Din andra fråga då? Alltså, det var min fråga. Nej, men comedy. Yes. Favoritklubb? Favoritklubb? Mm. Och köra på eller kolla på. Det är intressant på det två. Alltså, jag har inte varit på alla klubbar. Nej. Jag har varit på 3-4 klubbar i Malmö. Ett par klubbar i Göteborg, en i Lund och så här i Stockholm. 6-7 klubbar. Den jag tycker är mest balanserad, som jag vet inte, publik, komiker, läge, är Big Ben. Ja. Jag har haft 3 gig där, 2 gick skitbra, alltså otroligt bra, en inte riktig. Men ändå jag tror att, alltså vet inte, det känns som att det är rätt ställe. Av alla möjliga skäl. Det är som om du skulle räkna, jag vet inte, 10, 12, 5 olika kategorier för att nämna en bra klubb. Yeah. Så jag tror att Big Ben är den som har mest poäng. Ja, den tar ju mycket, den ligger ju perfekt. Och, liksom. Ja, sådär, ja, och de har ju jobbat in den i 900 år. Så att den är aldrig tom. Det är ju också det är viktigt som fan. Precis, jag har varit där även som publik 2 gånger. Så slummässigt. Och så det var alltid minst 80% fullt upp. Så det är en riktigt bra klubb. 2-2. Då är det min tur att hitta något smart. Vad är syftet med... Alltså okej, okay, skaffa... skaffa ölprova. Men du måste ha något dröm eller... Alltså men det är väldigt... Liksom, onani. Jag vill bara bli bättre. Nu har jag fått... kommer det knaket. Jag vill bli bättre. Jag vill hitta de här små grejerna som gör att en grej funkar, att en grej inte funkar. Så att sen så naturligtvis jag vill ju vara ball. liksom, ja, såklart. Vad ska man säga? Men själva liksom hantverket. Nu tycker jag att det är det viktigaste liksom. Jag vill skriva smarta skämt. Jag har skrivit typ ett halvsmart. Men det är det. Får att fortsätta skriva. Kommer att bli stor när jag är 80 typ. Ja, du har tid på dig. precis. Min tur. Yes. Okay. Sista frågan. Sista frågan. Detta har gått rätt så snabbt. om du skulle ändra någonting. Liksom, eller vad behöver du bli bättre på? Ifall vi säger det så. Liksom, vad... som du är nu. Det märkte jag faktiskt igår. Alltså jag vet inte om du vet. En sak som jag märkte igår att det är lite bristande hos mig är att ha vad ska man säga, lite mer allmänna rutiner som med renare innehåll. Alltså bredare material eller? Ja, alltså igår var jag körde upp på Stockholms Comedy Club och så det var en skola från Nättraby som hade bokat och så var de, jag vet inte, typ en hel klassrum, 40 stycken 16-åringar plus deras lärare och sen var det Svenska kyrkan och Nordic Wellness.
Ja, du skrattar för att du har sett mig. Så, grejen är att jag bara tänkte, vad fan, alltså jag har den renaste rutinen jag har, alltså som inte innehåller så mycket jävelskap, om internetdating. Ja. Det är inte som att den är så mycket bättre, men i alla fall mycket bättre än allt annat jag har skrivit hittills. Och så körde jag det, och så det gick bra, och det blev skitbra gick. Mm. Men med min tanke var hela tiden, fy fan, vad gör jag om något sånt händer? Mm. Hur ska jag, alltså, man kan inte påstå att i alla sammanhang, jag fattar att du kan inte dra såna hårda skämt och grova skämt i alla sammanhang, det går inte. Så tänkte jag, en skola, en kyrka, lärare och jag vet inte, de här människorna som tränar, de är det bästa jag har att använda i det här samtalet för att slippa undan, du vet. Men jag måste ha någon sorts, jag måste sätta mig vid bordet och skriva en nödsituation, rutin som kan användas på, jag vet inte, allt möjligt publik. Det är det jag saknar. Men problemet är att jag är mycket envis och det hjälper mig, för att när man kommer, brukar inte komma fram. En sån envis idiot kommer ändå, för att han fortsätter. Men grejen är att jag måste också vara medveten om det och förstå att det är en hjälpmedel för mig, först och främst. Mm. Att ifall det händer, I'm covered. Du vet, som igår var jag på gränsen. Ja. För att ja, jag hade också ändå lite så. Men det var en skitbra fråga faktiskt, konstruktiv. Tack. Självkritik. Precis. Eller... Jag har slipat på den länge nu. Är det sant? Nej, för fan. Okej, men nice. Det var jättekul att du kunde komma. Det var ball, det var ball. Tack så mycket. Tack själv. Och vi ses snart med en nytt avsnitt. Nice. Med någon annan. En komiker till. Jag var så här nära på att göra finger guns. Som. Det var ju någon komedi med Adam Sandler. När han spelar golf, han är kass på det. Ja, Happy Gilmore. Yes, Happy Gilmore. Det är den snubben, idioten som vill vinna. Som när han gör något bra så gör han. Sån lame grej. Bra, du gjorde inte det. Okej, vi sticker. Hej då. Peace.